dag när jag gick neråt smedjan en sväng, så kom smen ut på gården och ropa: kom hit får se på en hopfällbar säng som jag just nu har byggt åt min fru. Den här kan man vika på mitten så här. Och så tryckte han till på ett ställe. När jag hjälpt honom upp och han något sånär pustat ut efter chocken och smällen, tog han sin säng och bar in den till sig. Och så ställde han ner den på kammaren. Praktisk och bra tänkte jag och så hej. Han var fiffig och knepig för sju. Han hade en underbar fru. Hon var skön som en huldra och rak som ett träd. Och hon förde sig som en gudinna. Jag tände så hela mitt inre bröts ned från den dagen då jag först henne såg. Det var som om himlen med blixten mig slog och till stoft och till aska mig brände. Var gång jag sedan en flicka mig tog tänkte jag ej på annat än henne. Sen gick det fort, på en kvart blev hon min för en sommar. Åh gud vilken kvinna. Var kväll han gick ut och det smällde i grinden, steg jag ut i kammaren in. Och där gick vi båda i spinn. Åh vår kärlek stod flammande valm och blomsröd. Var gång smeden var ute med gäng, på kammaren blåste vi under vår glöd. Och begrep i att fanken var lös. En afton vid tröskeln det knarrade till och det pysslade utanför dörren. Någonting knäppte och sen blev det still. Och sen visste vi ingenting förrän något drogs till som man skjuter ett spjäll. Det var någon som ryck i ett snöre. Sängen for plötsligt ihop med en smäll och jag gjorde ett jättelikt kast. För sent för vi satt redan fast. In kom smeden och skratta. Det här var just snyggt, det gick visst inte helt som ni trodde. Vi låg inuti sängen som smeden hade byggt. Det var bara min fot som stack ut. Där låg vi och tryckte och allting var svart och vi vred oss som maskar och snodde. Och sen hördes från fönstret förskräckliga skratt och där stod hela gänget och glodde. Vad tycker ni att vi ska ta oss till? Jag får göra det endast rätta. Det här ska bli något för folk att berätta, sa smeden och bet mig i tån. Och sen bar han ut oss på gården. Just det, och där tar historien slut. Sens moral och sånt här är ju löjligt. Hur det gick sen får ni själv räkna ut. För något mera berättar jag ej. Det blir mellan henne och mig.